väl se om det syns och hörs här när jag inte har någon kamera. För en vecka sedan så kom där ett mail bland det andra skräpet. Deals of the week. Och brukar bara kasta dem för där kanske jag tittar igenom det där lite snabbt. Och i fredag så såg jag en vinge som har jag inte haft någon direkt motorvinge sedan Saggy-tiden, och det är ganska många år sedan vi flög Saggy, så och det var vansinnigt kul med en Saggy-vinge. Det bara kött till och man kunde flyga och busa på sig så mycket som helst. Så får vi se. Den här ska vara plug and fly. Så det är bara till att hoppas på att det går att komma i på tiden. Jag har min sändare med mig och jag har ett batteri med. Och till det här så beställde jag en billig mottagare. Gäller det bara att försöka komma in i paketen. Paketen hämtade jag i blomsteraffären för en stund sedan. Det kom ett brev på i brevlådan att det var ett paket att hämta ut. Det här det är Sonic 64. 64 är att det är en fläkt i den, 64 mm fläkt. Ja, det är ju en Kina-grej det här såklart. Det är inte, någon gång blir det därifrån och någon gång blir det betydligt högre kvalitet på grejen. Men just denna grejen, den är mest slit och släng säkert. Vi hoppas att den flyger några gånger. Inget. Alltså det är ju hyfsat bra packat, det måste jag ju säga. Och mottagare och fartreglar. Det var inte speciellt genomtänkt, det kan jag ju lätt säga. Jag har med mig ett 1300 batteri. Och ett 2400. Och mottagare, och ja, man kanske kan knö in fartreglaget här. Det är nog möjligt. Det kommer till att sitta ganska tätt. Fartreglaget har ju ingen kylning överhuvudtaget när det ligger så. Det måste ju sitta någonstans och kylningen kylflänsen kommer ut mot luften, tycker jag. En liten uppdatering, det har nog gått en kvart 20 minuter och jag har hittat redan i nöden vävtejp för att ersätta klister, eftersom jag inte hade klister att komma med. Hålla ihop vingen mot kroppen, lite skydd för servorna här under och de här små fenorna som följer med. Jag stoppade i trådarna på den medföljande mottagaren och band till radion, och så har jag justerat subtrim så att de här elevon de sitter någorlunda rart. Och det går åt rätt håll, och efter att jag gjort det så har jag stängt av och bundet om mot mottagaren, så om det skulle hända någonting så ska den förhoppningsvis stänga motorn och flyga neutralt. Ja, då är det bara provflygning kvar. Ja, upp till 13-14 meter i sekunden påstår de att det ska vara, så vi får väl se om
vad det blir när jag passerar flygfältet. Kanske, kanske inte. Jag vet några som vill flyga i alla fall. Det hörs helt klart. Jag har tejpat fartreglaget i toppen här så att den får lite kylning. Då kommer den lite längre från batteriet och där är några centimeter till godo. Antennerna till mottagaren har jag tejpat så att där är inte några skarpa svängar på antennerna. Och att de sitter någorlunda vitt i förhållande till utrymmet som finns här. Ja, om vi parkerar detta ut och motionerar hundarna vid havet några kilometer först. Ja, frågan är det rätt väder för att provflyga en ny vinge som man aldrig har flugit med någon gång? Det gick om man 9 meter i sekunden, säger den. Ja, det är under 10 i alla fall. Det är alltid något. Frågan är bara om man kan sätta kameran någonstans utan att den blåser omkull. Vi får se. Kan jag nog helt klart konstatera att det var lite för blåset för att kunna trimma idag. En aning för mycket vind även för den vinge. Vi får väl återkomma mer utlåtande, men den kom upp och den kom ner i ett stycke utan några som helst problem.